ska vi? Vi ska till slussen. Jag har lite så här, jag har tagit med mig jävligt feta markers. Och så lite så här, och så en massa rött och vitt liksom. Jag skulle vilja sätta, jag tror att det är ganska fint att filma. Fint att filma. Antingen på den gula gången eller den blåa gången. Den gula gången är lite läskig för då kommer se ganska bra in i den från gamla stan lite. Vi känner på det helt enkelt. Ja, precis. Just nu är Tags och Throbs mitt enda fokus. Och jag tror att det ska vara så i ett år. Jag tröttnar riktigt mycket på att måla. De andra kan måla sig och göra det här. Vad blir vad det blir. Det går inte att sudda och inte att göra snyggare liksom. Det får mig att må bra, det är det som är konstigt. Det kommer ju någon att tvätta bort det. Och det kommer ändå försvinna och det känns inte. Men ändå är det värt det. Man lägger ner mycket timmar liksom. Mindre än vad det var förr i tiden. Men när jag försökte göra så bra det går och ändå vara en bra familjefar. Om man inte gör mycket då kan man lika gärna skita i det. Ska man tagga ska det synas. Ska man måla lagliga väggar kan man göra det ett hörn. Jag måste komma in lite i bubblan. De senaste åren har det varit lite mer gutt. Alltså lite så här, en tag där, oj jag cyklar hit. Det ser lite läskigt ut, jag cyklar 100 meter till. Jag tror att det är bättre att man bara går och sätter var 50 meter. Streetbombing-intresset kom ganska sent i mitt liv. Innan var jag en linje- och tågmålare. Det är verkligen det som jag skulle vilja göra. Bo på olika ställen, bo ett tag. Ta den staden. Det vore så sjukt. Sjukt fett. Men jag tänker att man kan göra det när barnen blir lite större. Jag tror att jag kommer skriva mitt namn tills jag är pensionär. När man är pensionär har man ett ypperligt tillfälle att beta av 15 års hårt målande. Liksom. Såklart man har andra grejer man gör, men det är det är den hobbyn man har blivit bra på. Thank you.
Alltså mina vänner och släkt är helt ovetande. Såklart min tjej. Hon är ju själv så formgivare och så hon tycker att det är ballt. Hon har inga skrupler så heller. Men problemet sen blir att kidsen börjar växa upp liksom. Vad står det egentligen för? Den äldsta har ju prövat att måla lite lagligt med vatten det senaste. Barn tycker nog inte att det som ens pappa håller på med är särskilt ballt när man är 15. Jag experimenterar ofta med olika pennor och sprayburkar och caps och det gör ju folk alldeles för lite. Alla går bara och köper det som finns och tror att det är det bästa. Folk undrar, vad har han köpt? Vad är det där för färg han har köpt? Nej, jag har inte köpt det, jag har gjort det. Bra väder. Grönmast här. Stil på tags och throp är viktigt. Det är jätteviktigt. Man har den stilen som man får liksom, som sitter i en. Du rör dig på ett visst sätt, därför blir den här linjen på ett visst sätt. Lite aggressivare ibland, lite mjukare ibland. Jag gillar ju liksom inte sån graffiti. Sån här perfekta tags. För de är också ofta gjorda i en rivningskåk och så fotar folk dem och bara, titta min tag, vad fin den är. Man är jättesöt. Men det är inte liksom för riktigt. Det ska vara rinn, det ska vara... Ja, det ska nog vara lite röjigt. Säg att det är någon sån här vit dörr, man ser att den blir tvättad 400 gånger. Man vet att den kommer tvättas måndag morgon klockan 9. Ändå gör man det. Jag tänker lite så här, hur ser det ut när han tar bort det? Det här bläcket är jävligt svart och riktigt jobbigt att få bort. Hur ser det ut när han står här klockan 10:09 på måndag morgon och gnuggar liksom? Thank you.
Jag är fullt medveten att det kostar pengar. Men jag bryr mig faktiskt inte om det. Vill de hålla på att ta bort det och vill de betala för det så får de göra det. Jag skulle inte göra det. Jag gillar ju målande på väggar i samhället. Här är det verkligen för lite sådana tanter som lite blommor eller barn som sätter klistermärken. Det borde vara mer sånt. Jag gillar mer sådana städer där man ser att det bor folk än sådana städer som ser ut som en rymdstation. Vanliga människor som inte bryr sig om tags och vill lära sig, de borde ge det en vecka och gå runt i sitt kvarter och titta. För då kan de lära sig uppskatta det. Nu kan de inte. Det är lätt att tycka om popmusik, men det är svårt att tycka om den obskyraste, liksom, svåraste black metal-musiken. Det är en väg dit. Du måste börja med det lättare och sen arbeta dig bort det. De måste inte tycka om allt, men de måste kunna skilja på vad de tycker om och vad de inte tycker om. Alla människor skulle tycka att det var kul. Att bara gå runt kvarteret och skriva Anders var här. Men de kommer ju gå förbi och titta på det när de går till jobbet nästa dag. Alltså även om det är åt fel håll. Jag tror definitivt att tags kan bli så som det går med street art. Alla letar ju alltid efter det nya. Det räcker med att konstvärlden får för sig att det här är det nya. Den här street art-grejen kom var väl att folk kanske liksom vill göra något som alla förstod. Alla förstår en ballong och en gubbe som tittar. Alltså, de flesta personer förstår Banksys verk, men många har svårt att förstå en tag. Men om de lär sig om tags, eller att det kommer någon som blir stor som Banksy som gör tags, då kommer de bli tvingade att lära sig. Och någon gång är det nya en riktig bombare. I hans fotspår kommer det komma fler liksom. Konst och pengar är nog inte en bra kombination, men den är oundviklig. Tags är ju en konstnärligt uttryck, vare sig man vill det eller inte. Även om man vill vara tuff och bara klottra, så du bryr dig om hur din tag ser ut, du använder en viss penna, du väljer en viss sorts medium på ett viss sorts underlag. Liksom. Precis som vilken konst som helst.